Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om en märkvärdig historia och bok som har översatts till 40 olika språk och sålts i 1,4 miljoner exemplar. Och jag kan verkligen förstå det. Jag läste om den häromdagen inför P.O. Enquists besök, och det är Livläkarens besök. Och den blir nu också pjäs på Stockholms stadsteater. Premiär 4 december. Välkommen hit, Per Enquist. Tack ska du ha. Vad glad jag är att du är här nu. Jag ser det på dig. Jag vill börja och fråga hur du mår faktiskt. För det är en relevant fråga när det gäller dig nu. Jag hade ett litet problem. Jag har ju haft så små problem med mitt hjärta och blivit opererad ibland och sådär. Och kärnfrisk däremellan. Det var en propp i en artär som går upp till skallen här, och det gick väldigt snabbt och var lite krisartat, och det var i början på juni. Och sen har jag varit lite konvalescent och det är lite, det känns fint. Hjärnan får syre igen, det kan gå lite långsamt ibland, det blir lite annorlunda bilder. Ibland så tittar man på sig själv med lite undran. Är det samma person? Men det är det. Detta om hur jag mår. Jag mår bra. Härligt att höra. Den här historien och boken, det är en smått fantastisk resa som den har gjort ut i världen. 40 olika språk. Och jag läste om den häromdagen, och man förstår varför den är så omtyckt. Det är en kärlekshistoria, men det är så mycket mer. Det handlar om makt och det handlar om utsatthet. Om man skulle bara beskriva huvudpersonerna i Livläkarens besök. För det är en... Ja, det kan jag. Jag hade ju tur. Ibland har man tur i livet. Och det är att man hittade denna diamant eller guldklimp i gruset. Det är en autentisk, en faktisk händelse i Danmark 1768 till 1772. Och det finns ingen motsvarande händelse i den nordiska politiska historien. Det var så att det var den danske lille kungen Christian den VII var lite knäpp. Han kanske var bipolär, han kanske var bokstavs, men han kastade möbler och hoppade genom fönster och ansågs behöva en vårdare. Då hittade man en läkare i Hamburg, i Altona, som skulle kunna vara hans assistent, hans vårdare och hans livläkare. Han heter Struensee. Han kom upp till Danmark. Och då visade det sig att den lille kungen, som kanske inte alls var sinnessjuk, bara vanvårdad. Väldigt vanvårdad. Väldigt vanvårdad. Och gift med en stackars engelsk prinsessa som var 15 år bara när de gifte sig. Den här lille kungen, han greps av stor kärlek till Struensee. Som en fadersfigur. Han egentligen saknade han ju för. Och gav mer och mer makt till Struensee. Till slut satt då denna tyske läkare från Hamburg. Han satt med hela den danska makten i sin hand. Och nu råkade han vara en upplysningsman. En radikal upplysningsman som var ung, 27 år. Snygg. Och vad var han, sa du, snygg? Ja. Ja, han var snygg. Han var snygg, såg bra ut, lite längre i växten än många vid hovet. Ja, det var han. Syntes. Och han inledde en kärlekshistoria med drottningen, den lilla engelska drottningen. Och där börjar allting krackelera. Danmark genomgår en stor kulturrevolution under 2 år. 664 olika reformer, allting från
att avgifterna för Öresundsbaseringen inte längre skulle gå till hovet utan till staten och så vidare. Stora som Struensee låg bakom. Ja. Och kungen skrev under. Ja. Kort sagt, vi har aldrig haft en upplysningsrevolution i Norden utom de här två åren när Struensee styrde landet. Mm. Till alla andra makthavares oerhörda raseri. Och det är också en vacker kärlekshistoria. Det är det. För att både den lilla kungen och den lilla drottningen förälskar sig i Struensee. Och mellan drottningen och Struensee blir det en väldigt stark kärlekspassion. Men det är på något sätt, när jag tänker, det är den enda människa som är normal, visar godhet och beter sig mot de här två kungligheterna som man borde bete sig. Och det räcker för att de ska bli så oerhört förälskade, känns det som. Ja, och förälskelsen får ju en konsekvens, nämligen att den lilla drottningen, den unga drottningen, blir med barn, förstår sig. Hon har en liten pojke förut, men här får hon ett barn till. Mm. Och alla vet efter ett tag. Och väldigt många vet, det är tragedin, den är alltså bygger på dokumentärgrund, den här historien. Struensee avskaffar till exempel censuren. Mm. Drastiskt, allting ska vara tillåtet, yttrandefrihet. Och det har en konsekvens, nämligen att det kommer en massa pamfletter som beskriver hur den här tyska läkare parkerar sig i drottningens säng. Mm. Och de är hånfulla och snuskiga, och det sprider sig en allmän motvilja mot Struensee. Och det slutar med, för det är ingen spoiler, för det står i första meningen hur det slutar. Ja, den slutar med att han arresteras, förhörs, torteras förmodligen, medger att det är han som är far till barnet, och avrättas. Man hugger av en hand, huvudet, den andra handen, kastar upp honom på ett hjul. Kort sagt, en av de blodigaste avrättningar som vi har haft i Norden. Och det är över. Men det är 20 år senare kommer den franska revolutionen. Mm. Det här är en generalrepetition som man testkör det på något sätt uppe i Köpenhamn. Och det är hjärtslitande att se, när jag ser på repetitionen på Stadsteatern här med underbara skådespelare, men när allting kör fast, när allting slutar i ett tvärstopp, så att säga. Men det är någonting som är kvar. Struensees tid finns kvar. Och upplysningens grundidéer lever. Mm. Och fortsätter att leva. Och fortsätter att leva. Mm. Och fortsätter att leva till och med idag. Och man riktar angreppet mot upplysningen precis mot samma. Det är Paris och det är upplysningstankar och det och så vidare. Mm. Idéerna lever, och det är ju viktigt i den tid som vi befinner oss i nu också. Ska vi göra ett litet, titta lite grann på repetitionerna på Stadsteatern, så får man se hur personen såg ut mellan drottningen Carolina Mathilde och livläkaren Struensee. Vad Holberg skriver är att det mest förbjudna är en gräns. En gräns. Och där gränsen finns uppstår liv och död, och därför den största lust. Den största lusten. Det är sant. Var är gränsen? Sök. Jag, kung Christian den sjunde, utser idag doktor Johan Friedrich Struensee till geheime kabinettsminister. Alla order som jag giver honom muntligen må han utfärda efter min avsikt.
Ministern äger också rätten att utfärda lagar utan konungens underskrift. Alla dekret med Struensees underskrift har härmed samma giltighet som vore de försedda med konungens underskrift. Konungens underskrift. Konungens underskrift. Konungens underskrift. Ja, man tycker ju både om och synd om de här huvudpersonerna. Och du beskriver dem ju både kärleksfullt och man kan känna hur äckligt det är när den lille prinsen ska gå in till sin döende pappa. Och han har ju ingen relation egentligen med honom och tvingas gå fram till pappas dödsbädd. Och det, alltså man kan nästan känna hur det luktar, hur det stinker. Hur mycket vidrigheter som du målar upp i den här boken. Fast mest tycker jag att man känner med dem. Det var roligt att se de här underbara skådespelarna. Det är så roligt att se dem repetera också. Därför att det här när han sitter, de två står där och läser ur Holberg. Och det mest förbjudna har, Holberg säger, det mest förbjudna har den största dragningskraften. Och det förstår man vad det är. Det är hämtat från förhörsprotokollet när Struensee blev arresterad. Efter några dagars intensiv utfrågning så var han tvungen att berätta hur det hade gått till. Och jag har ju läst det där. Och då står det, ja, och så läste jag ur Holbergs moraliska tankar. Och så läste jag det och så kom jag fram till det. Och så står det i kommentaren, förhörsledaren. Och då hade boken fallit ur hans hand. Det är det enda erkännande som finns där. Fast man tar det ju som ett erkännande. Mm. Och då hade boken fallit ur hans hand. Den faller också mycket riktigt här på scenen. Mm. Och det är hämtat ur förhörsprotokollet. Men hur hittade du den här historien? Varenda danskt barn har läst en och en halv sida i historieboken om Struensees tid. Mm. Struensee, det var den där tyske läkaren. Men lustigt nog har jag aldrig skrivit en sån dansk roman om det hela. Och det beror på, tror jag, att i Danmark så tyckte man kanske att den här lidelige tyske läkaren, att det var något, skulle man inte man skulle inte tänka så mycket på det. Men man såg kanske inte vilken fenomenal kapacitet det fanns i denna explosiva historia som... Vi har inte motsvarigheten i Sverige. Mm. Den kung som skulle bli en stor upplysningsman, nämligen Gustav III, han hamnade i en annan riktning så att säga. Han är samtida. Katarina i Ryssland som skulle bli... Man trodde ju att upplysningen skulle förverkligas genom de unga radikala förstarna. Och man trodde ju att Kristian den VII var en sån. Fast det var ju Struensee som skrev alla texterna och alla reformerna. Mm. Det är en fantastisk berättelse. Och det här när du upptäcker och läser förhörsprotokollen, då är det ju naturligtvis din förmåga som författare och dramatiker, tänker jag på. För det är väldigt dramatiskt uppbyggt också. Det närmar sig mötet med Struensee på ett sätt som gör att man förstår att någonting kommer hända här med de här stackars kungen och drottningen. Ja. Och det, hon, den stackars lilla drottningen här efter, hon blev inte avrättad, hon blev landsförvisad till Celle i Nordtyskland. Dit kan man åka på semester. Där finns en staty av Caroline Mathilde på torget. Mm. Ja, det är en fantastisk bok. När du pratar om upplysningen och de idéer som man dödar människor, avrättar människor och så lever idéerna vidare. Då tänker du också, du var inne på det, att titta på vår tid som den ser ut nu. Hur viktiga de här idéerna ändå är att de får leva vidare. Ja, men de är ju ofattbart viktiga. Mm. Och ibland när det tycks det vara så svårt att ta ställning för den upplysningstradition som vi lever i. Den civilisatoriska processen som gör att vi trots att mörka makter stoppar det hela. Så yttrandefrihet och tolerans och generositet på alla sätt, det finns ju kvar.
Och det är värt att försvara. Och det är därför när bilen har fallit och huvudet ramlar ner. Det är inte så att det är som de säger att Gullbergs tid, det vill säga den som leder mot kuppen. Det är inte det som blir kvar. Det är Stroenses idéer, Stroenses tid som faktiskt finns kvar. Och inte har det lätt ibland. Har det förfärligt. Men finns kvar envist. Och det har gått lång tid sedan 1772 när han avrättades. Men fortfarande står striden om precis de idéerna. Mm. Hur skulle du formulera idéerna? Det om yttrandefriheten, om de goda krafterna helt enkelt som demokratin står för. Tolerans, generositet, antirasism och så vidare. För det intressanta här är ju att Struensee kommer ju från ett helt annat håll. Mm. Han är inte med i den här makteliten. Nu utspelas det i Sverige eller i Frankrike. Så är det vi ser är ju väldigt mycket Hollande, president Hollande, eller vi ser statsministern här, Löfven och så vidare. Vi ser partiledare, de som har, men det här är en man som kommer från ett helt annat håll och skakar om ett helt land. Socialläkare, specialist på barnavård och så vidare. Ja. Mm. Ser du att det är sådana krafter finns idag? Som? Struensee till exempel, att det finns människor som bär idéer. Det finns massor av krafter som är beredda att försvara upplysningsidéerna. Mm. Och de har ju faktiskt levt kvar i 200 år, eller hur många hundra år är det nu? Sedan 1770. Mm. Det är en visst kvarlevande, och encyklopedisterna som skrev brev till Kristian den sjunde och hyllade honom för alla dessa reformer. Voltaire hade Kristian den sjunde som en stor idol för att han hade gjort så mycket. När det var Struensee som de här två åren hade gjort alla reformer. Mm. Den här boken är ju en av många. Vi skulle kunna prata länge om legionärerna som ju också har en bäring på det som händer idag på baltutlämningen. Du har skrivit så många skönlitterära romaner och även dramer. Skriver du fortfarande? Ja, det är många som frågar och jag svarar alltid ja. Mm. Men samtidigt tänker jag är 81 år. Mm. Är det inte så att det är omöjligt att skriva när man är över 80? Det finns väl inga bra böcker som är skrivna av 80-åringar? Och säga, kan du komma på en bok som är skriven av någon som är äldre än 80? Singer var väl ganska gammal när han var 72 eller något sånt där. Du kan i alla fall inte kolla det nu när vi sitter här. det är faktiskt väldigt sällsynt att det går långsamt. Jag tycker jag är ju inte dummare än när jag var 35 och skrev andra typer av böcker. Men det är liksom friktionen är lite större. Det går lite långsammare. Men det behöver väl inte vara en nackdel? Du tänker aldrig pensionera mig då? Nej, jag tycker att jag vill läsa mer. Ja men det kanske tar ett tag. Men jag knekar på. Men känner du att du är samma person? Du säger det som du var. Bara det att det går lite långsammare. Ja, det är en bra fråga. Jag känner att jag är samma person. Jag har blivit lite tolerantare mot de som inte tycker som jag. Det är faktiskt sant. Och det, ibland kan det vara lite förfärligt. För man vet inte aldrig var man hamnar med sina åsikter. Men till exempel om man tänker på upplysningstidens grundläggande principer och sånt där. De som ifrågasätter det, de känner jag lite surt. Jag tänker inte börja diskutera den här frågan, tänker jag. Mm. Eller de här frågorna. Det är faktiskt, vi befinner oss i en civilisatorisk kurva som är värd att försvara och inte nyansera.
Man kan ju faktiskt också läsa de böcker du har skrivit, och det rekommenderar alla att göra, för det är en ansenlig mängd böcker och dramer. Tack så hemskt mycket för att du kom hit på Enquist. Tack ska du ha.